Gustav Berling, välkommen till Troja Ljungby. Stort tack. Känns det att bli en trojan? Det känns väldigt bra. Jag har haft bra snack med Daniel här väldigt länge och han har presenterat fram bra förslag från Troja. Det är en väldigt bra kultur här. Bra fans, fin arena, det är bra gym, så här finns alla möjligheter att utvecklas. Du har ju ryktats hit både den här säsongen nu och även inför avslutningen av förra. Men ja, nu är du egentligen en Troja-spelare. Ja, jag har sett att det har gått lite rykte här, och så nu stämde det. Du känner Tobias Törnqvist, va? Spelat en del med honom tidigare. Ja, vi är nästan bästa polare och vi har haft väldigt många duster i Rögle Jonstorp i juniortiden. Och sen spelar vi ihop i Rögle och nu på sommarna spelar vi golf ihop, så nu kan jag komma närmare och slå han lite oftare på golf, så det ska bli kul. Förra säsongen, det blev en makalös säsong för din del. 54 poäng i Halmstad. Vad ligger till grund till den förändringen? Nej, det är en medveten satsning. Jag slutade jobba på sommaren där innan jag kom till Halmstad. Lade ner väldigt mycket tid på att förbättra min fysik. Och sen kom jag till Halmstad och körde väldigt mycket extra på is. Och det gav ju resultat direkt. Jag hittade två bra kedjekamrater, så vi hade väldigt bra spel. Och det var en väldigt rolig säsong. Och du hoppas kunna ta ytterligare ett kliv den här säsongen då i Troja? Ja, nu kommer jag till ett topplag och kommer att få samma roll här. Och det ska jag göra minst lika bra, så det ska bli väldigt spännande. Vi säger varmt välkommen till Troja Ljungby. Tack så mycket.